doodla betyder på engelska att klottra. Och doodling kan vara ett härligt sätt att grunda sig själv, låta hjärnan ta en paus från vanliga tankespår och samtidigt skapa någonting vackert som man kan vara nöjd med på ett lekfullt sätt. Du kommer få ta fram din egen samling av favoritmönster. Och vi kommer också att doodla på annat än papper. Du kommer att få göra en mandala på glas som du i nästa lektion ska färglägga. Doodling kan också vara ett sätt att skapa tillsammans. En ovanlig form av gemenskap. Men det kan också vara något avslappnande du gör i enskildhet. Ett sätt att rita dagbok. Välkommen!